Vad har du för förväntningar? Ja, vi drar då. Hej då. Hej. Hej då. Ja, hej då. Ni har en uppgift. Hej då. Spanjol, por favor. Muchacho. Vi springer en gång. Vi drar. To the moon. To the moon. Tjena bloggen. Nu är vi på väg och ska hämta Jonas. Tjena Jonas. Tjena. Välkommen till vloggen. Jag är du beredd? Jag hörde knappt att ni kom. Nej, jag fick från lärarförsäkringen ett brev. Jag ska få tillbaka 1600 spänn. We have arrived. 28 grader varmt. El Paco, vad tänker du på? Jag tänker på Pablo Escobar. Nu bär jag av till staden. Nu ska vi på den riktiga kursen. Semestern är slut. Ja. Vacation is over. Och Paco, han ska skjutsa oss. Det är lite svårt att kommunicera med Paco. Vi pratar inte spanska, han pratar inte engelska eller svenska. Vi går till kyrkan och sen äter vi glass. Välkommen. Ja. Det är första gången på kursen. Vi är på väg nu. Klockan 7:58. Vi har en god nästan timme på oss. Vi kan gå fel typ en halvtimme ändå komma i tid. Ja. Är det någon som har adressen på raka? Nej. Nej. Jag utgick från att ni hade det. Caliente segundo herbario 8. Vi är framme här vid kursen. Det kommer en deltagare till. En grek. Led oss till vår plats. Häng med. Här är vår kurs. Och här är vår ledare. Var kommer du ifrån då? Den här är. Jag kommer från Stockholm. Okej. Man gick finska klasser om man. Ska vi säga att med tanke på att det är så trevliga kursdeltagare så blir det... Vi tar med oss svensk fika i morgon. Ja. Och bjuder alla deltagare. Ja. Jättebra. Det första intrycket är ju helt okej. Okay, alltså trevliga kursdeltagare, de är från Finland. Mm, det är de. Nordmakedonien. Jaha. Och Grekland. Ja, framförallt känns det som att man har lätt för att prata. Så det är en avslappnad stämning liksom. Ja, det var väldigt trevligt. Det kände man direkt. Ja. Så det var liksom, ja, det blev lite konstigt på något sätt. De började med frågan om vi vill ha... Free day. Ja. Ja, precis. Jag började med, vill ni ha en gratis dag eller vill ni jobba? Och vi tog ju självklart en till arbetsdag. Och Olle, jag vill tacka dig för att du så här tydligt bara markerade för alla. Det är okej att säga ja. Men du är bara, free day everybody, of course. Nej, det sa inte jag. Jag sa nej. Jo, men... Självklart sa jag nej till gratis dag. Vi ska jobba en extra dag. Ja, nu ljuger du. Ja, det gör jag. Leder på en guidad tour hela dagen. Nu ljuger du. Ja, det gör jag. Och vad ska du ljuga om då? Bra glass. Jag har plats. Jättebra. Jag har plats. 8 minuter kvar tills vi har dundrat av den första dagen. Kan du visa vad du har presterat här nu på din sista arbetsplats? Ett. Och flera andra, ta med gröna mattor, för det har jag och Jesper inte gjort. High five! Yes!
Välkommen till dag 2 på kursen. Ja, vi har med oss. Ja, det är Swedish fika. Gagarinken. Just det. Sluta flytta gagarinken hela tiden. We brought Swedish fika. Ja, Olle bjuder på fika. It's like a small candy. Gluten free. Yeah. Har du med? Sura S-skum, det är like really sour candy. Vi tar en chokladboll så folk vågar. Ska du berätta vad vi jobbar med idag? Picolage. På huvudet. Ja, men hatten wigglar i alla fall, kolla. Ja. Du har gjort någon super gif animation. Jag skickar en gif till alla. Du har gjort en stop motion. Dag 2, nästan i fickan. Vad säger vi? Swedish fika var ju poppis. Ja, det är sant. Det verkar funka. Ja. Vi kan gå hem. Fikat var uppskattat. Ja, det är mycket på med Google-grejer. Så man testar lite. Lägga på filter, lite sådär som man gör på Instagram. Ja. På en bild. Det blir mycket scrollande. Ja. Vi har pratat med fritidsgänget på Teams. Berättat lite om kursen och sådär. Kul att berätta ändå om... Ja, men liksom om våra erfarenheter. Kan ni också att det var roligt att lyssna på oss? Så roade ut. Dag 3 på kursen. Och idag ska vi jobba med ljudredigering, tror jag. Idag fick vi lära oss Class Dojo. Class Dojo får vi inte använda. Nej. Och så Edmondo. Edmondo får vi inte använda. Och Oda City får vi använda. Ja. Oda City, den får vi använda. Ja, det får vi använda. Google Sites också, hemsidor. Yes, får vi inte använda. Vi börjar liksom känna varandra. Det känns skönt att alla håller med. Ja. Det är ingen långa pauser, gör grejen bara så vi kan. Nej, men jag vill nog ställa lite mer frågor. Det känns också som att alla andra använder ju de här grejerna. Ja. Förutom vi. Då läser vi ändå in 2 dagar på en dag idag. Ja. Så att egentligen borde vi ha dubbelt så mycket att göra. Ska läsa in en dag så är det ändå inte mer än den dag vi inte läser in. Vi har också utvärderat kursen ja, just det. Innan den ens är halvvägs klar. Innan den tredje dagen började. Vilket är också helt absurt. Coolt. Okej, okay, see you tomorrow, Jose. Okay. See you tomorrow. Ja, yeah, bye. Imorgon kommer vi köra sista dagen. Då kommer vi få lära faktiskt, vi kanske gör några roliga grejer. Det kommer bli Lego-robotar. Det stod också att det var lite så här machine learning. Ja, det är lite coolt. Det kan vara kul. Hur känner du efter den här dagen? Det har väldigt mycket tunga ämnen. Det gör du igen. Mycket, ja. Alltså jag har alltid haft fördomen att spanjorerna är lite långsamma, men alltså vi har dundrat 2 dagar på en halv dag. Du får släppa den. Alltså, ja, alltså, det ordet mañana stämmer ju inte riktigt när det gäller kurser. Nej. Den fjärde och sista dagen. Vad har du förväntningar på sista dagen idag? Jag har nog ganska låga förväntningar. Tror du att det blir machine learning och legobygge idag? Eller blir det bara typ paint? Några powerpoint, slides och YouTube. Och vad händer senast? Alltså absolut senast ett. Jag tror inte det heller blir så mycket gjort idag alltså. Jag tror vi mest kommer typ så här, ta farväl av varandra, kanske fika lite. Och man kanske visar den där powerpointen som vi ändå gjorde. Om Sverige och skolan alltihopa. Det är ingen som har frågat om det. Ja, sista promenaden på gatan. Ifrån innan kursen är slut. Ja, jag gjorde det. Amen. 3 personer reser sig på båda direkt. Ja. Riktigt. Vi ska ju typ bygga Lego, det är ju skitnärt. Det är på riktigt. Yes. Nu är det Happy Days Are Back. Ja, men visst. Kolla här. We'll be right back.
gjort ett robot i Lego. Scratch-programmeringen är ju Jonas. Ja, jag kan säga att den här koden som ni ser på datorn där, den gjorde jag på några minuter för att vi... Vad gjorde du? Jag åt lite godis. What are you doing, Antti? I'm just playing. Playing with Lego. Last time is when I was 10. Nice to meet you. Nice to meet you. Meet you. We'll see you. Nice to meet you. Bye. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice time here. Nice to meet you. Nice to meet you. It was a nice. Det var den mest produktiva dagen på kursen. Ja. Och faktiskt den roligaste också. Ja. För det här var ju den som gav mest. Och är det någonting av allt som vi har gjort som vi kan ta med oss i skolan, så är det väl det vi gjorde idag. Ja, robotgrejerna. Mycket legobyggen och typ problemlösning, testa själv. Scratch kan man ju ta med sig också. Summa summarum var ju att kursen var ju ganska halvmjäk i de första dagarna och sen så steppar den upp. Och nu är klockan 12 så vi går och äter lunch. Ja, och till er som har tittat, glöm inte like och subscribe och sådana grejer. Ja, precis. Eller yes. Det är det också. Alltid. Nej. Like och subscribe. Ja. Här på knappen här. Ring från knappen. Den där knappen. Ja, bra. Tjena!